Ja, Leif, da blir det kamp 5 i Trondheim. Ja, det är fantastiskt roligt. Jag är jättestolt över grabbarna. De ska vara stolta över sig själv med den krigarinställning de visar idag. Det är klart, vi får en bra start med 3-0 och sen blir det lite vakuum. Vi får inte till vår powerplay och sen äter de sig in i matchen, så att det är jämnt här på slutet. Men det är så här det ska vara i ett slutspel, och jag tycker det är två fantastiskt bra lag som krigar där ute. Men vad är det som har skett i play-in? Så har vi sett ut som ett helt annat lag än det vi har gjort i säsongen. Vad är det som har skett? Ja, en stor sak är att alla, eller i stort sett alla, har kommit tillbaka. Vi är ett lag igen. Det var in och ut hela tiden med spelare som var sjuka, skadade, mycket skador, långtidsskador. Nu börjar de komma i kapp här igen, så att det är den här nivån vi kan spela på och skulle kunna gjort det tidigare år om vi har fått vara i fullt manskap. Men det är tufft när vi får så mycket skador, framförallt på ledande spelare. Men nu är vi förbi den fasen och nu är vi en femte avgörande uppe mot Nidaros, och det är fantastiskt roligt. Och så är det ju då mycket som sker på isen och kontroversiell dömning. Och så, du är ju ganska aktiv i boxen här. Ja, så är det ju, men samtidigt så, alltså, man blir väl lite partisk givetvis och jag tittar på Komet och deras tränare på vad de. Sen kan det vara svårt för spelarna ibland. Jag tycker att det är lite ojämn nivå på dömningen under 60 minuter åt bägge håll. Så, och spelarna har svårt att hitta vilken linje ska vi hålla. Så det är någonting måste jobba på framöver här för norsk ishockey, att man hittar en rätt nivå rakt igenom. Och kanske lite högre nivå. Ja, Nilsson, hur känns det att ha utlignat i 2-2 i matcher? Nej, jättekul. Ja, en bra match, och det är som sagt kul, och 2-2 nu, så det är en ny match på fredag. Det ska bli roligt att spela 60 minuter hockey till. Ja, du kom ju rätt för övergångsvindet stängde för Bergen. Fick två matcher i seriespel mot Lørenskog och nå. Hur är det att spela i Komet? Ja, det är kul. Jag, som sagt, fick de två matcherna som en inkörningsperiod, och nu är det väl tillbaka till sitt egna spel och rätta sig i ledet, men ändå ta ansvar, och så försöker jag bidra med det jag kan. Så det är bara att köra på. Vi spelar hockey och det är samma ungefär som i Bergen och där man har spelat tidigare. Det är bara att göra sitt egna, och sen så ändrar man på lite småsaker så blir det bra. Det verkar som du står i 30 minuter, 40 minuter hela matchen. Du står ju länge. Hur är cupen? Det är kul. Bra förtroende. Jag får mycket förtroende från tränarna, så det är bara att tacka att du är emot och spela när de sätter till. Då blir det en ny match på fredag. Det är väl med buss upp i morgon? Ja, det gör vi. Så det är det vi vana vid nu. Så bussen är väldigt skön, så det är perfekt. Ja, vad blir viktigt för att avgöra play-in där uppe? Får jag en fullsatt Leangen som det säkert blir? Ja, det är väl att hoppas på att vi spelar lika bra som idag. Alltså, gör vi vårt och använder oss av våra styrkor så blir det jättebra. Så ska vi knäppa den femte avgörande. Det är det som är kul.